Året var 1957. Överingenjör Ragnar Garvé med sina arbetskamrater på Tor Agenturer hade precis hittat på den utomordentliga injusteringsventilen STAD som senare skulle bli en revolutionerande teknik som spreds världen över. Nu ska vi se om kvarteret Blåmesen kan få en jämn och varm värme här i vinter. Jajamän. Mats Henrik, vad har du med dig för något? Jag har ju TA-snurran såklart. Den tar jag. STAD. Tacka. Sen har jag ju TA:s nya urrörsmätare. Nej, vad spännande att få se. Här ska du få se. Det här är riktigt. Åh, herregud, vilken härlig pjäs. Det ska bli intressant att injustera med den. Ja, nu kör vi. Året var 1993. Utvecklingsteamet på Thor och Andersson hade precis tagit fram differenstrycksregulatorn STAB. Ja, det är Joakim. Då ska vi se om vi kan få till jämn värme här i sjukhuset till slut. Utan oljud i radiatorerna. Ja, okej, jag är med nya injusteringsverktyget, så det tror jag vi löser. Jaha, nya CBI. Jajamän. Tar du väskan så tar jag verktyget. Ja, jag måste stänga till bagaget. Jag ska ordna trycket på stammarna nu så det blir någorlunda stabilt. Ja, men det ska nog bli bra. Nya stapp. Året var 2022. One Big Team på IMI TA hade precis utvecklat den adapterande styrventilen TA Smart. Ja, det var grymt, Martin, att du kunde hänga med på detta, för jag känner mig lite osäker på de här nya ventilerna. Ja, men det här fixar vi. Skopen ligger i bagaget. Nej, vi har laddat hem den här. Ja, just det. Ja, det är lätt. Jag glömde. Ja, det här aggregatet var det vi skulle ställa in ventilen på. Mm. Och jag ringde styr på vägen hit och vi ska ställa in den på något som heter flödesstyrning. Och jag kollade precis ritningen här. Vi ska ha maxflöde då på 900 liter i timmen. Ja, ja, men det fixar vi. Om man går in på ventilen här. Mm. Ansluter vi där. Ja. Då går vi ner hit till konfigurering. Okay, där sitter ju på tillloppssidan och det är vatten i. Ja. Ja. Under styrinställningar här gör vi själva injusteringen. Mm. Och flödesstyrning vill man ha, då väljer vi flöde. EQM, det är ventilation. Ja, just det. Styrgränser gör vi injusteringen på. Ja. Så den går vi in på. Ställ in maxflödet. 900 liter, ja, sa du. Ja, 900 var det, ja. Ja, men bra. Mm. Du har knappat in det där. Inget minflöde eller så just nu, kanske? Nej. Nej. Men då är det färdigt. Vart får jag ut protokollet sen och jag ska göra klart här? Ja, jag kan ju bara gå in och skriva din e-postadress och mejla det till dig. Så har du hela protokollet med alla inställningar och flöden. Okej, okay. Ja, men då fixar jag nog resten själv här. Ja, jag tror du gör det. Det är väldigt enkelt. Tack för hjälpen. Ja, inga problem. Ja. Året var framtiden 2024. One Big Team på IMI TA hade hittat på en makalös uppfinning för att lösa alla vätskeburna styrutmaningar då och i framtiden. Tjena framtids Martin. Tjena framtids Patrik. För 2 år sedan var vi ute och presenterade TA Smart och det var då framtidens injusteringsventil. Då hade vi de här rymddräkterna i vår presentation och nu är vi i framtiden, rättare bestämt 1 mars 2024. Och jag ska visa dig ytterligare en nyhet från oss. Här är den. Framtidens ventil. Wow! Framtidssäkrare lösningar 3.0.